Hej och välkommen till GTA! Hej, hej! Ja, det är skitroligt att åka sladda i det här. Har du inte kört när det var ett jultema? Vad sa du? Har du inte kört när det var ett jultema? Nej. Jag har kört ett par gånger. Och det jag har gjort är åkt och sladda. Ja, det var coolt. Woho! Där var du, ja. Jag kommer! Jag kommer! Jag ser du åker och flaxar där borta. Ja, jättekul! Nej! Här kommer jag! Oj. Ja, gjorde du. Den här bilen säger de är snabbast i hela spelet. Jaha! Woho! Jag har inte provat själv, men... Inte än i alla fall. Men den känns snabb. Det är dåligt ax i den. Oj, men den känns ganska snabb. Ja. Den här som jag valde sist, som vi pimpade, den var ju fin också, visst. Ja, det var väldigt bra väghållning i den. Ja. För det var en sportbil. Kan man kasta snöbollar från... Ja, det kan man! Kan man göra det? Kanske drive-by med snöbollar. Ja, oh, där var du, ja. Ah! Oh! Jag vet inte hur länge den här uppdateringen är ute. Någon sa ända till att den skulle vara ute ända till den 16. 16 januari. Ja, den på julafton var ju bara en dag. Man kastar julen ut, eller vad säger man? Ja, precis. För att den på jul, den var bara julafton. Sen tog den bort den dagen efter igen. Ja, just det, jag vill ha tomt direkt och så. Just det. Kan vi köpa den någonstans? Jag vet inte vart man köper den, för jag fick min på julafton. Jaha, du fick? Ja, jag fick den gratis. Nej, då, bara för att jag loggar in på den uppdateringen. Men om jag kollar inventoriet och sen... Accessories? Outfit? Nej. Det här är en Shafter V12 för de som undrar. Mässa. Kan vi kolla närmsta vapenaffär? Eller vad säger jag? Syvaffär. Syvaskisbutik? Ja, precis. Det kan vi göra. Och då kan man gå in på Quick GPS. Jajamän. Oh, parkering deluxe. Clothes store. Ja, det var fint. Nej! Fan! Hålla mig till the bed and breakfast! Nu ska vi se om jag hinner fatta. Nu har jag vänt bilen. Nej, smutt! Smuttbulle! Nej, vi åker här. Ja, by the way, vi ska inte äta till högt. Nailed it! Vänta, var ska vi? Hem. Jaha. Och... Roffa. Men det här är enda gången de ändrar om själva världen, va? Ja. Vad jag vet i alla fall. Aj, det är för kallt. Snakade ben. Jag önskar att det var så här lite då och då. Ja, visst. Bara för att man ska... För att det är så jävla roligt att sladda när det så här. Så att det är lite säsonger i det. Borde ju främst med så här Halloween-tema och så med pumper och... Folk är kring utklädda som korvar. Ja, alla är utklädda liksom. Ja. Och på påsken så alla är kycklingar. Jag undrar vart fan man kan hitta jul. Nej, där var du. För det stod ju när man startade spelet att det fanns tomtdräkt liksom. Ja, precis. Oh, wow! Måste jag googla? I do it. Vem bläsar det? GTA via online. Santa suit. Ja, den borde ju heta det tycker man ju i alla fall. How to get Santa outfit. Snyggt. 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 Aj, nästan. Jag vill vara tomte. Ja, för det är inte säkert att det går att köpa de kläderna sen. Nej, precis. Så det är lika bra att passa på nu. Christmas DLC, men det är från 2013, tror jag. Oj. Okej. Har det funnits sen... Släpptes det 2013? Ja. Det är ju 3 år sedan! Ja! Det är skitlänge sedan nu. Jag vet. Det är asgammal spel. Hör som helst. Senaste vecka, kan vi ta. How to get... Festive surprise. Ja. Man kan vara en pepparkaksgubbe. Kan man? Och mask. Mask? Vi måste åka ner och kolla på maskerna. Jaha, okej, inte alltså en worm.
Nej. Nej, jag trodde man kunde vara en mask. Ja, det var det god. Det var en pepparkaksgubbe-mask. En julmask. Det är lite som The Christmas Pooh, fast längre. En julbinike-mask. Ja. Ja, jag åker bort dit då, till maskerna. Ja, kolla. I'm coming! Ja. Coming round one. I come. Boop, boop, boop. Då går det inte egentligen, men... Gör det inte det? We going round one. Nej, chimney going round about this one. He comes. Eller? Fan, går den? We going round the mountains. Jag har faktiskt inte en aning. Jag sätter det på många herrars år. Är Långben som har lärt mig? Ja, det är det. Är det han som sjunger? Eller det... På julafton, ja. Ja. Jag tror inte att han som gjort originalet, men... Eller det kanske är. Han kom på den själv, man. Ja, det vet man ju sig inte. Eller vi AI. Vet inte. Tecknad AI. Som har kommit på den, ja. Ja. Apropå AI så såg jag en jättefram film som heter Ex Machina. Ex Machina? Jajamän, det handlar om en forskare som har typ världens största sökmotor. Okej. Okay. Det är typ Google. Han har byggt ett forskningscentrum mitt ute i skogen på en egen ö. Ja. Och bjuder in en kille för att testa en AI. Den har jag sett. Den är skitbra. Den är riktigt bra faktiskt. Ex Machina hette den då? Mm. Okej. Okay. Ja, den såg jag. Det var inte alls så länge sedan. Den var jäkligt bra. Sådana filmer gillar jag. Mm. Den var väldigt psykologisk. Hej, hej! Hej, hej! Ja, det var den. Det är jättekult gjort. Sa du att det fanns en pepparkaksmask? Ja, hatsmask. Festiv! Titta, här finns det ju tomtar och skit, ja. Där då? Kalkon. Julgran. Är du inne på festiv? Mm. Pepparkaka, det är den. Gingerbread flipped cap. De är free också. Ja, det var de. Vad står det där? Ho, ho, ho. Det här är en pingvin. Pingvin? Då vill man ju ta alla de här. Som man har dem liksom. Alla som de är gratis, ja. De kanske försvinner sen. Ja, reindeer antlers. Ja. Jag ska faktiskt köpa den här svarta ho ho ho. Är det en mask? Nej, det är en keps. Aha! Stavas det som jag tror att det gör? Nej, det gjorde faktiskt inte det. Okay. Det var lite så jag hade väl haft ett E där. Nu köper jag alla masker. Kan man inte bara trycka på en knapp? Köp buy all masks. Ja, buy all. Buy all now! Buy all masks! By all the masks! Jag önskar att det var is faktiskt på vattnet också så man kunde åka ut på isen och sladda. Ja. Vi ska se här. Titta på mig, du softies. Jag kommer! Det är skuff! Jag är jättesöt! Ja, ah, jävlar! Den där men den låg inte på festiv, va? Jo. Jaha, jag såg inte den. Jäklar! Funkar den där? Ja, det funkar faktiskt i bilen med. Kan du ha den masken i bilen? Nej, men animationen. Ja, när du spelar. Eller vad du nu gör. Ja, vi säger så. Okej. Okay. Ja, du gjorde den! Ja, ja, precis. Vad står det där? Space Monkey 3D. Masks. Ja, men den verkar bra. Masks. Heter den här lilla butiken då? Movie Masks, Space Monkey 3D, Masks, ja. In stock now. Det är väl en film, Space Monkeys tror jag. Och sen har de mask från den filmen. Aha, okej. Okay. Ja, det är väl... Det är väl du den är en del av en skit! Det är väl den masken man låser upp level 100 tror jag. Ja, okej. Okay. Det borde vara... Oh, nej! Det borde vara bra om man... Tar du någon skada? Hur rullar man? Där! Nej, du tog ingen skada. Ja, hej. Fan! Nej, nu var det slut. Hur tar man... Vänster! Hur tar man snöbollar med tangentbord då? Det vet inte jag. G, tror jag. G? Ja, det var det faktiskt. Nej! Jo, men du förlorade lite... Ah! Lite av det vita på din mätare, eller? Det är armor. Är det armor du förlorar? Nej, vad fan då?
Åh! Nej! Hur fan var fult? Jo, jag förlorade HP också. Vad fan? Jo, det gjorde man ja. Nu kommer jag snart dö. Death by snowball. Det kanske är achievement. Vad fan kan du få högt du? Nej! Kommer polis? Nej, är den efter dig? Jag slog ner någon typ. Ah, då ska jag hjälpa polisen lite här då. Dumpningar. Åh! Jag dödar med snöbollar! Nej, jag sköt din döda kropp. Vad onödigt. Jag kommer. Är du här någonstans? Ja, precis runt hörnet. Där är du ja. Åh! Kassa! Så det gasa eller kasta? Gasa! Ska du med? Ja. Då rymmer vi. Kan jag klämma mig emellan här? Oj, jag vill inte... Jag vill ju fan strutta stödbollen. Eller kan jag inte göra från ditt sida? Ah, det är för att du... Är du vänsterhänt då? Nej, men det är väl... De har väl trakt in det bilen. Men du kan... Ja, för du kastar ju från din bil. Ja. Du har inte lagt in den... från passagerarsätet. Nej, precis. Åh! Tokyo Drift. Oh, men under bilen såg jag. Nej. Den där i grejen. Ja, jag sköt flär under. Men du måste inte trycka i spaken ju. Nej, men det svänger mer då. Nej du. Det är som i Mario, ju hårdare man trycker desto fortare springer han. När man slänger med kontrollen då hoppar man högre. Ja, ja, ja. Och sen smäller sladden i golvet när den landar igen. Ja. Som ett piskrapp. Oj! Åh, snäck! Jag har min mask fortfarande på mig. Har du det? Jag har inte min keps på mig däremot. Nej, kepsar och hattar har man väl inte. Nej, det får man inte ha i bilar. Nej, mask. Ska vi ta då? Jag har Latino Santa, jag har Black Santa, White Santa. För då är det... Ja, det är ett ansikte, det är inte bara en, det är inte bara en luva och skägg. Ja, precis. Okej. Ja, det får du gärna... Vad dimmigt det blev. Vi kan visa upp dem snart om vi... Ja, vi kan ju ta typ... Här någonstans känns det som ett bra ställe. Typ... Här, jag vet. Här kan vi ta. På handen, ja. Ja! Typ här känns det bra. Här känns bra, ja. Ja. Ska vi stå under en... Åh oh, nej, jag måste ringa Lesto. Ja, gör det. Jag ringer också. Lester, var är du? Oj, oj! Var det du som sköt? Från tunneln! I'm guessing you don't want a back rub. Så! No problem. I'll get him off your back. Okej! Då... Vårt gevär också. Så. Ska vi gå ut under en lampa? Ja, det kan vi. Eller här! Här är bra. Jag ska bara trippa lite här. Aj, aj, jag ramlade ner! Här är ju jätteljust. Här ja, dusch är gold. Gold, let it rain. Let it rain. Ah. Det där tomtemask. Tomtemask. Vad äcklig. Ja, vi tar från början här. Mm. Accessories, masks. Okej, vad ska vi ta? Oj. Ser du när jag byter? Ja. Jaha. Då har vi White Santa. Ser du den? Ja, den var en helt vanlig tomte. Ja, så har vi Black Santa. Mm. Och sen Latino Santa. Ja. Och Reindeer Mask, den är jättekonstig. Den var lite udda. Ja. Snowman. Åh, vad äcklig. Ja, den är skitäcklig. Den där var riktigt äcklig, som din tomte. Alltså, vi körde upp på Instagram, ja. Ja, den var ungefär lika otrevlig som den där. Vad är det där då? Det där var inte en tomte. Ola masker. Sen har vi pingvinen. Är det händer eller var det öron på sidorna? Ja men det är väl, de har inte öron så det borde vara deras Vingar. Ja precis. Deras flappar. Så gingerbread. Den där var ganska ful. White elf äcklig. Vad är det där? Den arv som gör tomt, såhär julklappar gör de väl. En tomtenisse? En elf. Okej, okay. Den var jätteäcklig i alla fall. Och här är manic gingerbread. Det är en arg kaka. Och mad gingerbread. Han var bränd. Angry gingerbread. Pink crazy gingerbread. Ja. Blue crazy. Brown crazy. Här har vi en sönderslagen tomte. Jag tror du kan vända dig mot skylten.
Ja. Så tror jag det syns bättre. Se, jag kan... Så där. Där! Ja, lite mer. Lite mer hit. Ja, där! Där! Jaha, det blir bra så. Ja. Ja, men det där blir bra. Okej. Okay. Det där har fått stryk. Ja, precis. Och samma sak där. Filthy bad Santa. Ja, den där var smutsig och otrevlig. Uteliggare Santa. Ja. Var det en julgran? Julgran, ja, precis. Den var äcklig. Ja, särskilt med mustaschen som syns. Ja. En luchador-tomte. Eller gran. Är fin! Och vad är det där? En köttbulle? Dark pudding. Okej. Okay. Alltså någon sorts pudding. Light pudding. Det var asäcklig. Och det är en kalkon. Ja. Cooked turkey. Det som en headcrab från Half-Life. Ja, det gör det. Burnt turkey. Ja, den där var äcklig. Läggat lite för lite i ugnen. Eller för mycket med det. Är det Wasted Mrs. Claus? Okej, okay, nice. Fru tomte alltså. Mycket ägg. Vad heter det? Ägg. Äggtoddy. Ja, rebell. Bad elf. Ja, rebell för att han har briller. Ja, sig. Ja, då blir man rebell. Det är äcklig också. Ja, den där var otrevlig. Usch. Det är riktigt äcklig. Det ska jag med, tror jag. Hallå där. Och det där! Ugh! Vad är det där? Det här tycker jag vi tar. Vilket stort huvud du fick. Ja. Kan du ha hjälm och mask på dig? Nej, jag kunde ju inte det. Inte haft heller. Vad synd. Det hade sett roligt ut med den där under en hjälm. Ja, eller med glasögon. Ja. Ja, men den där passar ju ändå till kläderna lite, tycker jag. Ja, ja. Lite så här färgmatchning. Ja, scarf. Ja, det kan jag. Nu är det juligt. Nu börjar vi snacka. Nu ser man att det är kallt ute i alla fall. Ja. Jag såg ju en med bara kortbyxor på sig förut. Det var lite otippat. Ja. De borde ha ändrat så att... Aj! Spring! Vad sakta han springer! Vi är inomhus. Springer man saktare då? Ja. Jaha. De borde ha ändrat så att folk hade så här varma kläder och grejer på sig. Ja, precis. För att nu har ju alla samma kläder och det är folk... Tottebor! Folk där på stranden och sånt. Åh nej. Åh nej. Åh, skynda! Accelerera! Tottebor! Åh! Jag borde kasta iväg den. Lite sladdrigt. Nu jäklar. Nu jäklar. Tog du vägen? Skit i det här, du! Vart fan är du? Åh, jävlar! Var det nära? Ja, det var riktigt nära. Jag ser inte dig. Wow! Fan, var det small! Det var skitfrann. Jag exploderade precis jämt huvudet på mig. Åh, jättefint. Ja, det var faktiskt rätt fint. Jag ser inte dig. Wow! Vad fan är du? Ja, där. Nej! Nej, du var VIP! Jaha, ja. Jo, jag är VIP. Killed a VIP, UFO SXM. Fick du mer pengar då? Jag trodde inte jag fick någonting. Jag fick inte ens poliser. Det gjorde ingenting på dig. Vad fan? Jag trodde bilen skulle sprängas. Ja. Det brinner på backen i alla fall. Nej. Fan vad det brinner! Det var fyra fläckar på backen här. Kan jag tända det med det här? Ja, det kunde jag! Vad coolt! Vad fan! Jag trodde inte det skulle funka! Nej. Jag tänkte det finns ju inte en chans, men det fanns en chans. Men den lägger sig inte. Man kan inte se vart den lägger sig. Under snön liksom. Nej. Plocka snöbollar och gubbe. Går det inte när det inte... Jo, nu. Man fick inte hålla i någonting. Nej, precis. Dör du inte? Nej. Jag tror du skulle dö av gasen. Dö, tomtemor! Nej, du! Jag gömmer bakom stolpen. Tomtemor är far till alla barnen. Åh, snyggt! Ja. Nej, nu tog snöbollarna slut. Och nu är jag nästan död här ju. Kulle tomten. Ja.
Ah! Skjuter i stjärten! Rätt i färten! Ah! Nej du, vad fan! Jag dödar dig! Döda du mig? När du var nere, för jag dog när du låg ner på min bild. Okej, okay, jag var uppe. Jaha, jag kastade en snöboll i huvudet på dig, du skälpte och sen dog jag. Sprängdes inte bilen förresten? Nej! Det var udda. För det brann väl på den? Nej, men du har inga snöbollar igen. Vad fan? Fult när du bara tar emot stryk. Ah! Ja! Och... Nu vart han livrädd! Han vart livrädd! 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 Nu går han in nu igen. Även med vingar. Högt han kastar. Vad fan? Det är ja, han kastar jättehögt! Oj, bollarna var slut. Det är lite såhär mysig stämning när det är såhär disigt i luften och snöar. Ja, det är jättekonstigt. Det är såhär jag önskar att det såg ut på julafton och nyårsafton. Hejdå! Hejdå! Nej! Det var inte alls så här på nyårsafton. Vad hade du för väder? Vi hade väldigt... Det var kallt och det var snöigt och liksom... Vi hade... Det var bra väder, om man säger. Vi hade kallt, inte en snögutt... Gutta. Snögnutta överhuvudtaget och det blåste så in i helvete. Jaha. Så att det var som en vanlig höstkväll. Fast med typ ja, nollgradigt. Vänta, min bil är borta. Det fanns lite isfläckar här och där på backen, men vi har ju inte haft någon snö. Va, har du inte? Nej, vi hade det. Vi hade lite så här en centimeter i en dag eller en halv dag. Det är det enda. Sen har inte vi haft någon mer. Så jävla långt bort är det inte. Det är inte i Skåne du bor. Nej, jag bor ju i Sundsvall. Ja, just det. Men det är väldigt dåligt med snö här uppe nu för tiden. Ja, det är ju, vad heter det? Biomändringarna här som de la in i 1.7. Ja, så det blir inte snö. Ja, det är, ja, precis. Det är därför. Man måste ladda ner en mod om man ska ha mer snö. Ah, snowmod. Ja, precis. Men då kan man bli bannad där. Jag hört så jag vill inte ha den modden. Nej. Hej, hej. Nej! Fast det är riktigt roligt att åka sladda i det här tycker jag. Ja, det är svårt, men det är kul. För nu kan man sladda, det kunde man inte förut. Nej, precis. Inte ordentligt i alla fall. Han var du tutar. Oj, du körde in i trä för mig och sen vart du teleporterad igen. Ja, det såg nog konstigt också när vi kastade stödbollar. Aha! Glitchar lite. Åh! Oj, oj! Oj! Ja, nej. Jag trodde det skulle gå bra, men det gjorde det inte. Bitch drunk. Vad heter det? Morning wood, bitch drunk. Bitch in the trunk. Bitch in the trunk. Och sen är det, vad är det för bild? Nej, det är en bild på en hund med stjärnglasögon. Ja. Bitch in the trunk. Åh, oh, här är min favoritfilm. Sequel 2. Ja, det är uppföljaren 2. Ja. Nice, den är riktigt, riktigt bra. Pandan från den första filmen. Oj. Vem är det mer? Det är pandan och ugglan. Ja, det är väl... Pandan och ugglan, ja. Let's do it all again. Again. De här har inte jag sett. Hör inte det? Nej. Du har kört det hur länge som helst, du borde ha sett allt. Ja, jag vet. Men det finns så för mycket detaljer. Nej, inte för mycket detaljer. Den har jag sett överallt. Jaha, ja, här var den igen. Har den funnits hela tiden eller är det något som har blivit utbytt? Nej, det är alltid varit så. Jaha. Men det har jag missat faktiskt. Men jag tror att det är slut för idag. Ja, jag ska se på klockan. Det är 38 sekunder kvar. Ja, jag kände det på mig. Mm. Jag har en sån där avkännare. Det gillar att känna på dig. Ja, exakt. Så att jag märker sånt när jag känner på mig. Så att ni får jättegärna lämna en kommentar ifall ni har varit ute och sladdat i GTA någonting. Om ni har känt på er. Ja, känner ni också på er att det var 38 sekunder kvar? Skriv i kommentarerna. Och lämna gärna en tumme upp så kommer vi att synas imorgon i någonting annat. Ja, något helt annat faktiskt. Jag vet exakt vad det blir. Ja, det vet du. Om det är det som jag hade tänkt att göra. Ja,
Någonting som börjar på G och slutar på Arrys mod. Det kan ju bli det. Ja, nej. Gamla Harrys mod. Ja, precis. Är det. Gamla Harrys mod. Ja. Ja. Vi ses imorgon. Hej då. Hej då.